När jag sitter och gör musik, då typ, då experimenterar jag fram sånt eller testar saker tills det funkar liksom. Jag är ju inte skolad musiker heller, så jag vet ju inte liksom riktigt. Musik är ju en så sjuk vetenskap. So I ever wanted. Konkurrensen är ju väldigt hård, men jag känner ändå att jag är på väg någonstans, så att jag har hållit på med det här nu i ganska många år och jag tjänar pengar, jag gör fortfarande musik och... Förr i tiden behövde du liksom en gigantisk studio för typ 10 miljoner. Nej, men du behöver kanske inte kunna det just fysiska med att spela gitarr. Det är så enkelt idag. En laptop, det är det enda du behöver. Det finns hopp om att man kan hålla på länge och väl. Det är liksom uppfylla sin dröm lite, känner jag.